gå ut och plocka vinterblommor. Vinterblommor, tänker du. Det finns väl inte? Jo, det gör det faktiskt. Det tar alla torra fröställningar som står ute. Och här nere har du rödlekan som är mest spännande. Men varför heter det vinterståndare då? Jo, för att de står ovanför snön. Men varför det? Jo, för att deras frön måste ha kyla innan de kan gro. Men man kan fuska lite också. Och man kan plocka dem redan i november-december och lägga in dem i frysen ett tag. Så får ni se om ni kan få fröna och gro sen. Hur ser rödlekans blad ut då? För de ser faktiskt ut så här. Ofta när om växten inte blommar så känner vi inte riktigt igen bladen. Nu har vi plockat en rödleka. Vi har ett kaffefilter som vi ska så den på. Och en burk med lock. Börja med att lägga i kaffefiltret i burken. Så. Och så ska vi fukta det med blomsprutan. Sen tröskar vi rödlekans frön genom att göra så på handen. Nu kommer det både frön och små skal. Men det gör inte så mycket. Så lägger jag dem på kaffefiltret. Ta några till för säkerhets skull. Så. Och sen sätter vi på locket. Den här burken sätter jag sen på ett element när jag kommer hem. Så att den får värme. Och då ska ni se vad som händer efter bara 2 dagar. Det är bäst att jag tar med den här också. Ifall jag måste göra om det. Men varför ska man ta rödlekans frön då? Jo, det var en före detta rektor från en skogshögskola i norra Sverige som berättade det för mig en gång. För jag tog alla frön från alla vinterståndare som jag såg och sådde i jord. Och då sa han, om du tar rödlekans frön och sår dem på ett kaffefilter i en burk med lock. Då, för de behöver ingen jord, så kommer du att se att det kommer upp små plantor. Och faktiskt, efter ett par dygn på ett varmt element, så har du små plantor med de första hjärtbladen. Och det här tycker jag är så fantastiskt att visa för barn. Att av det här gråa, trista, som vi tror är dött som står i naturen, så finns det liv i fröet som ligger där inne. Och att det finns en avsikt med att de står ovanför snön. Och det är ju för att fröna måste ha frost innan du kan få dem att gro. Burken med rödlekafröna placerar jag sedan i fönstret på ett element. Och så sätter jag på locket igen. Nu får de stå här i värmen från elementet under några dygn. Så ska vi lyfta på locket sen och se om det har hänt någonting.